Resting Baroque. Vi till vilja ära och till bia. Ånden er som du, Gud, og at
fyrir að þú ert þér býbar um að þú kemur og gestu þitt verk um öll nokkum Halleluja Kenji múrin her I vanta ég fallin Du kan skjera det atter, Gud. Du kan svita fjöldene, Jesus. Vi vet att du kan skjera det. Du kan skjera en vei her som ånger vever i, Jesus. Prysa til her, Gud. Oh
Halleluja. Ja, lyftene. Lyftene stinn, det halde enn, det godt av vida, og det fantastisk å suttje tekken her i kvalt. Hjertelig velkommen, og Tommel. Og ja, nå blir jeg lukket som spekler alt at køyre aktor, skolen fra blir aktor kjøtt, og neste vikskifte her, ta øyde til oppstartsvikskifte, lukket som vi kommer ordentlig gang til aktor, rytmen kommer ordentlig gang til aktor. Og det gleder jeg meg til, selv om det blir ordentlig lekkert, bare slapp meg sin dreve nå, og tre viker videre ved sånne fyr, og sikkert ikke at du kan ha vært utdannet til, og ikke sånn ørendom, enten bare i domskapet som litt å slappe av, og tre viker. Og så tog bedre har vi nok som har vært og gjørs nok hørt til nytt, og kommisjonsarbeid, og de som kommer til å lade her i kveld, de har vært et tinsrytt, og finnes ikke noe godt på styr, så vi kommer høre vitspor i kveld. Det gleder dere til. Og det har vi ikke, jo, man har alltid noe vittne om, men det eneste jeg kan vittne om, det at det var øyelig høyt, og man la øyelig vel, og det var øyelig lekkert at slipper i hylen av oss. Men det er som det som vi kommer høre om kveld, det er ganske mye også personlig, det er god til vår talad le ishte elas en ulla go bok cha Brian Houston pastor i Hillsong hon var ulla go men annars så lukas som så var det mer bara för jag slappa av och lukas som njöt av det men tid ja vi är efter här och är ulla glad för att åter spelat att man miste go konserterna så sista sån kvalt hon var goa yes där rockar vi mer. I kvalt, ja, det var en vittspår her. Vi kommer ha mer låsang når man har lyttet til. Og det som så henter resten av vikene til dette i morgen, så har vi dere møte sånne morgen. Det blir klokken 11. Vi går og drekker måned, og så hadde vi da frem her inne. Vi, det var Eion Jakobsen og Fløyre som kommer ha lyttet til. Og neste legekvalt er så etter en vek, og ta er det så etter oppstartsviken, eller oppstartsvikskiftet til Jakob. Og ja, så hade jag att vi får rösa igång. Och så får vi att vänta och till god till bön. För att bia för hans möte. För att bia för åka lante. För att bia för skolan och annat som nu allt för att starta upp att ur. Och så får vi att ösna bia för Israel. Så vänta till att jag görs då. Lätta bara en i att ur där jag bara fokuserar i bön. Jag bara blunta och tjocka som kan sy i mörn eller sy i. Da man gjør bare fokusere på Jesus sin løten og hikker på han. Og er det også som to strøyes vid, også to er tungt å bære. Ja, men be her som du stender. God høyre dere alt sammen som du tar vil be. Vi kan alt be oss hen. Vi kan be innan denne, vi kan be her. Så let dere bære hans løten. Vend dere til den god som vi akkurat har sunt om, at han er trofaster, og at han ser lyfter halte enn til å gjøre deg. Og en av hans løften til det at vi kan be til han, og han høyre dere bøn, og han sverer hjertens bøn. Så tack Jesus för att vi kunde vända oss till tunn i kväll. Tack Jesus för att vi kunde be till tunn som bötten tunn. Vi tar vår fria ärtgång till tunn god väckna till värst till Jesus Kristus gör det för oss. Är du döje för oss synder. Vi är öll er och fötter synd Jesus. Men två är stockar frälsare, två är stockar herre. Och i tär kunde vi bli fri från tunn som vi srujas vid Jesus. Tack så Jesus för att vi kan lägga oss land framför dig. Vi kan be för färgen att här som vi byggva, här ska ditt rike växa och gänga fram. Och där ber vi innanför samkommande, kyrkjur i oss landet, att ditt rike ska växa och manifestera sig och så fär ut till allt oss land, ut till skolor, ut till arbetsplats, ut till utrott, ut till frutjär och utriv och alla sådana här som föringar är och så bara bid om här att ditt rike ska vara och vara ombå här. Jag bid om här att nu tar skolar blir rektor och ödfärd skola och när man ser uppbyggning här så bara bid om här att du ska vara här och det ska hända något i mitt ungdom här. Det ska vara en vetning som börjar att spyra här och vi skulle vara fru Moe till att döjla oss trygg här som vi är här. Jag bid för oss löktinge, oss landstyr, jag vill sikna dig som sitter här och styr i oss land. Jag bid om här att du ska vara tjata om och att du ska ge oss en vysdom till dig till att löja rätt och täcka rätt här avgör för oss land Jesus. Och vi bid om att önskna en vetning och en frälsa ska komma ur och se människor här om det inte känner dig här. Och herre, vi bara vill signa oss land som höllt. Vi ber om tina nöjd, om tina vetsing över detta land, herre. Vi ber om att vi skulle vakna, herre. Och vi skulle verkligen bärgas för att du tror att du ska komma fram, herre. Och Jesu namn, herre. Och vi ber oss för Israel, herre. Vi tackar dig för detta land. Och vi ber om att tina vetsing ska komma och en större mån över detta land. Och vi ber om, herre, att tina frier ska vara över Jerusalem och över landet, herre. Och att tina vysdomar ska vara tjata dem som roa, herre.
og Jesu Kristi navn, Herre. Og be jeg for neste vikskift i her, Herre. Vi be jeg for samkommet løven her. Takk skal Jesus for Jesus samkommet. Takk skal Jesus for at vi kunne komme her hver vik. Vi kunne ha et av smakere andal i hjem. Her vi kunne få føje og her vi kunne vekse. Takk skal for alt det som i arbeid og i tjeneste og i andløren format og i Jesus samkommet her. Takk skal for det tjeneste som her og alt det som virker, Herre. Vi takker deg for fryskolen som er sin pastor og sin arbeid, Herre. Og be om at nu, han er sin skal starte, at det skal være en god brygjende på Herre. Og jeg signa år här för framman här nämngar växa och att ta komma bära få att fackliga och ta antaliga så gott som i hur kan vi bjöa här och Jesu Kristi namn vi vill signa att komma till år och vi gläder oss när glädta möte framhållande med oss till nästa vikskifte här när vi har uppstarten bid bara om att det ska vara ett ordentligt kraftmycket vikskifte här till ärstivetun heilande Jesus och Jesu namn. Halleluja. Och vi vill bara stanna där. Då vi färra mer in i lovsang nu. Och är vi färra till vittnesbördar. Så låt oss bara ge oss en fullständig över till Jesus nu. Jag vill säga att du ber på. Jag vill säga att du inte är över det. Jag vill säga om det är längst känd att bära. Längst känd att läsa. Eller att nu tar sig ner. Öppna det bara för Jesus. Till han är där. Och allt vi har bruk för. Det är bara ett möte vid honom. Så kan allt brötas. Amen. Så, just väl. Lovsang här. Jeg var også nye av Teen Street som løyere, og even nye av Teen Street var Closer. Og det var så at vi døgnet av Viko her som vi brukte å feie vår, bønene, og så lærte man hvordan man kunne være nærre til god. Og helt av øyelig godt, og sangen som vi får synge nå, det er synge han her før. Han har The Touch of Heaven, han handler om det samme, at bare lov er god fra meg, at åpne seg for gode, at att leva i hans kärleka så han kan lukka som nästa vi åkon och att bara bläka bort alla ötta och bara vara att sprata efter honom och att bara simpelthen lust efter god just nu att lova honom att hälla och lust att han är att säga som människa kan ta sig vid men också säga att istället då ett ögonvis förhåll vid ögon person här som bär en snackar alla då är det tumma en slåntja så för man att det gör vi ganska ofta vi god vi snackar bia och så vi och så för vi och god så branscha sia och jag vet att god är inte som vet han vill alltid ha åkna snackar och säga lugga väl men visst det vi vet så är det vi inte tumma där är åkna svi men att vi tar oss en lärkna lust efter god vi tossar vi an och han tossar vi åkna och att han kommer vid synen över himlen. A touch of heaven. Ja? Och till det här som jag sjanker i rum. Och till det här som jag har som jag ordet fick på stjorda. Och till instrydde att mina sila att låga god fram i att. Och inte bara blå upp till sina ödlån som jag själv rövar. Ja. Ja. All I want
Jesus, der will dir mehr die Utan.
Yeah.
följa tungt. Så minns mig till att God är större. Han är större än allt. Han är frälst och kom. Det ständ skriva att han är risen. Och där han vi tillbya. Hans namn som vi upphöja. Och om han säger vår stöd och stod i och kvart och stod fyra. Så är God större och han är tjata. Sing till den här världsrätt. Jesus. Supergott, tusen takk for det, låsanger. Veldig gøy, låsanger. Og nå færer vi så til en rød av vittnesbordet. Og det gleder jeg til. Og den første vittnesbordet, det du skal få et klo. Han heter Rerannen i. Next row over there. Ta alt det Rene og krakkemale. Rene Urgato, Rene Hansen. Gjev hon en kjempe hånd her. Han kommer opp av scenen her. Rene halvtid om da. 14 minutter. 14 minutter. God kveld. Ja. Ja. Jag har tänkt sitt. Och ja, Bottle från säger sin dom att det var alltså även var closer, alltså närre. Och ända mal där att vi skulle då eller komma tätta i akut av vi har en är som tatt dig en kan vi vore och ta vid komo. Och vi lärde då är som utfra färgvar bönne som vi lär i Matteus kapitel 6. Och ja, vi var ju en le och vi var fem dronjer två lojer. Och det var det hyggligt. Och vi kunde ha det stort tillsammans och östen ha det seriöst samman och how are Jesus mean alla då. För jag var dolt i sex pastor, 60 år. Så eftersom finns det där var för var det som är himla höllack vi nämnt ut. Och så vi är. Och allt som en dag som räckte med nej eller ja det som här som är för grann jag borde ur. Det var femte dag här i även var vilja störskor. Och ta var det ta handlade om att la jag inte fröstingar men fräst och fröst i ytla. Jag var vilja störskor. Vi lärde oss att stanna emot i fröstingar. Eller bara renna väck från dem. Och till andaktner så har vi börjat att ta spalt vid ett spel. Harry vill ha ett band. Eller ja, ett band här. Och så dalde jag dock i två. Och så skulle onkel hinnan eller hin mina linna räna sig akurst som fick akon i rum. Och vi började och rönt och som anje vi här och som flättas in dörr och kom jag i onkel Sostlion och så säger lojaren en affär. Jag visste kom i rum så bjöd jag och kram mät nu i bojnen eller så där nå. Och tar som tar brev vid att kom i rum och eller nej, för att hon kom i rum och onkel kom kanske och vi flänte tog ju och jag också är snygg om det, men jag känner att han har att det är spelet där som
vi som tracker iver eller vi som fettler i frostingerna. Tar vi bara hook som heter som vi vill ha ett här. Så vi så här skjult lappar för nu då. Och ja, jag ska sluta ska till alltså utan att vi tog så att vi bara fettler i frostingerna utan och sen också om allt annat. Och frushingar kommer alltid för allt jag vet. Och ganska ofta är det ringast eller föla som att det mest frushingar tar det gånger och nittla. Och tog är det att tog är det så viktigt att när vi lärde att vi må ha god vid oss. Och som jag nog skulle lära att det var eller också om det där Jesus han blev oss den första av Satan. Och, men han valde att han tog skriftstöd på Bibeln och valde att säga till honom mot det. Eftersom och det här så är coolt också att Satan är den första Jesus och han röjde en arkeluga när vi åker honom. Och Jesus bara fullkomligt ignorerar han och säger hette det här som ständer i skriften och är som nok dig Satan. Och tog jag helt i att det var ett vers som helt värre har gått, eller faktiskt två. Men därför jag ständer i Örn Timotheus är bra och 2:22. Ja, som är någon av att hålla fast i gode, det är att han hevet det som åken törver. Och här sänder flytta från ungdomslusten om stövn efter rättvise, trygg, kärlega, frie, samman vid tajmon och kattla herran av röjning hjärsta. Jag hade det här cool vid som värsta om att sänder flytta från ungdomslusten om. Alltså, ungdomslusten om. Man var bara nära att det här menas vi, alltså det är ganska bra uppnivå om du vän vet att åren är blöds räring och som man måste prata dig och som skilja dig eller ja, men att det här året är ungdomslusten och det här är bara spottar honom till mig skilda som det är bara kvätt vid ung och häva lust till och det är bara snär som vi där och flytta från dem ja. Gott att det här var en sort vers som man huxar om tar man kommer i frustingar det att till att det här är god säger vi också. Och just nu Filippa och 4:13 allt är ju mätt vi har som kommer störskan. Ett lyd vers vi så större tydning och som vi kommer bruka att lasta inte mot det. Ja. Och det här var bara en dag här vi lärde oss. Lärde oss en annan östning. Och det här var rädda lärlukt. Allt. Och man huxar eller omhäst inte. Sälja hvis man läckte jama. Kanske skriva den i eller skört. Att han har. Tar man läst efter. Och att här tandären var öliga tygande för mig. Det här var något som jag har brukt för att veta. Ja. Och så vill jag annars bara att jag ötlån som har alltid nästa år till att färga till sitt. Det kostar sin tur så till jag börjar samla nu. Så hvis jag samlar nu så är det inte på sig. Och det som inte har alltid, det är gamla. Eller inte är gamla, det är unga. De kunde få hjälpa till. Till att jag bara har hört att det stod att hjälpa till. Alltså, jo, alltså det kan vara... Nej, jag vet inte prövat det. Men det kan också vara det strävet, jag vet inte. Men jag har hört att det stod lite. Det har jag hört. Ja. Det var kvar strävet jag var lojare i tjocken. Det är det enda jag finns att veta från lojaren. Men jag hade allt annat än lojare i sin minnesträv. Och det näck man kan
till när man kan jaspa till dig. Till den ser vaska upp och servera mat och allt det där. Vaska väser och sånt. Ja, och jag snäpp att vi att det så tack som är helt så där gott vitt insikt. Det som jag lagt mer till hästet tror jag är nätet att man sitter i en throne room som är omkvällt. Att man hickar och här sitter såna folk. Och vi är från Färjön, vi är från Danmark, Tyskland, Sverige. Ötlens landen i Europa som östne utanför Europa. Så det är några tjejer som samlas och folk är då imisk. Föringar, flesta föringar är ganska morstidlig medan några spanjolar alltså börjar hoppa och allt det där. Så vill jag vidare östne hoppa och ta blur allt där som alltså allt är sådär imiskt. Men vid öll ombå så mycket som är god stryk. Och ta så där då helt så tjocka. Helt det att vi där då i spare föringar men vi där nästa stanna samman med dig. Och vill jag bitcha god stryk. Amen. Ja, så ska vi göra något så här. Ta tusen tack för det, Renne. Ordentligt gott. Stort till höra. Kan du uppleva här i Tyskland. Och ja, det är nettopp att det är vid Fröstingon och standa med Fröstingon. Det är en bardag, men som Renne visste så gott av vapnet som Jesus har brukt i att bruka Guds år. Och kanske lära dig sig utan att några skrifter som man kan bruka. Det är en hjälp och i bardagen. Så tack för det, Renne. Och nu får vi gå här till en annan ungan man. En som jag har finns ju fortalt är en helde vid rätta linjen och kusser i England. Kanske inte för dig men i England är kusser. En ordentlig Liverpooler. Aaron, låt oss gå in på champion. Han kommer upp här. Ja, hallo. Jeg er også kanskje han går etter fra Tinsrid, for jeg er en vik siden. Og det var skikkelig god, og jeg vil også vi med at ikke være ved siden av alt du delte. Og en negativ som jeg fikk på sjur her, det er vi også en TGV hjem fra Tinsrid. Og ja, Røyne, jeg kaller det her i min tjeneste. Og for meg, så då det är väl att det var antaktigt. Och det är som sagt att vi hött och lite bråte för jag var kvant det. Och det är en antakt på morgonen att nu har vi det vi morgonen för main hall detta. Och så efter på inte arme för att sova. Och ja, och morgonen ta hade vi så här häfte som vi brukt då. Så vi kan läsa sin rum med det pekte som vi fick då. Och har snuka vers och så där. Och så om kvällen, och så jag har bättre. Ta vart sin mor tacka samma om till igen, fortälja kan vi till det var gott och att inte väl lika gott. Och jag kan finka på sig. Och jag har bättre ta gör du så så vi hade då popcorn bunny. Så om morgonen ta hade vi bara vanliga popcorn bunny och om kvällen ta hade vi popcorn tacka bunny. Och det är liksom som man säger en rinke så säger man dens tacka bönen säger man tack för det ända och tack för det blev vi inte lång Kina kan rätt så ber vi den ordet bön att nå och det är något skuld det är vi ska prova och ja det är andra när det var gosse åt ja highlight som är det så där inte de blir rädda väl och det ena dagen tar var det som är ett rag race till rag tab the race and give som du gör att samla och ge av personalen och tar det så att man rann runt och ös någon öll runt runt det bara inte och de som inte runt någon de var så vi och stola och på och röpt och så där och så samlar man pengar flytta vad kallar de i Grekland och jag är 15 av tannarna som fick mest. Så var det 11 föringar och 20 var det av de topp 3 man. Och på ju topp 3 så var det
Och så är Daniel Westergaard. Han har samlat i tre mest. Och stolt över hans här viner så. Och det som de som runt tre mest fick hon. Det var att de släppa utgivet en tur till som är Teens in Mission. De kallar det Tim. Och så färde de nästa år ut i faktiskt en mission aldrig. Till det där steget. Eftersom vi där samlar pengar in. Och jag som är så färre vid honom. Så färre vi där nästa år. Och jag har ofta också med det ganska färre i mission. Så här, men det kan inte vara 17 eller kanske att man har 18 så här. Men så kom god där bara. Och jag var nere med att lugga dem. Och det var ju så här att hvis vi är villiga till att bli brukt av god. Så tar jag 100 år att han brukar också. Och vi måste vara villiga till att vara ett ampo för han. Så han kan bruka också. Det var ju också ett som är effekt på sig och rebojt. Och ja. Och så är det Daniel Räven och jag eller Atins ut. Och givet så spörs alla och jag började så hade det också samma. Det var den ena dagen. Jag var inte om att alla baskarna skulle göra. Men jag skulle göra vid skolan. Vi skulle göra en agewa gear. Och vi valde så att vara vaska upp. Och det var seriöst top 3 moments av Atins ut. Det var sjukligt att jag bara stann där, hyggeligt, vaskade upp och så då hej vi öll fötterna så kom vi över där. Och ja, det var ödeskrig. Och jag hade också en av en sån här vers, synd att säga det här, det här ser man som redan säger. Fyra Korinthbrev, kapitel 20, vers 13. Ständer, ången frösting är kommande att det kan åtta människas liv. Och god är tjofastur, han ska inte läta dig om att vara frästa, utom det och tidigare ment. Nej, han ska samma med frästingen, göra ösen utgångarna i henne, så till för att hålla den. Och det är, jag tänker att det är, så vill jag en tannaringar, och tar man en tannaringar, tar det ödenliga frästingar. Man börjar bli vuxen och kör in i vuxmanaverierna. Och då kan man bli frästa och dräcka och här bojen och allt sådär där. Men så säger god är att, nej, han ska säga vid frösningen, göra ösen utgångarna ur henne, så det är för att hålla den. Det kan vara mycket större frösningen, så har vi den god som är större. Och han vill göra till att hjälpa honom ur frösningen och äta honom. Halle, halle, halle. Ordentligt gott. Ordentligt gott, Aron. Tusen tack för det. Att det var stærk vittspårer om at det er ikke så viktig at det er den her stille løtten her om morgenen, om kvaliteten, når man tenker det av døgnene. Tror jeg godt at høyre, og til noe som vi kunne takke vi og nøysene, nå tar vi et vanlig gjerne stedet blir etter at minne stil er så stille løtten her. Om det er morgenen, det er øyne godt om morgenen, men nøysene bare ångte i løpet av det nå. Og spennende at det kan neste år, affæra, av Tim. Ja, det är så fem och på sjura renna kött och gott. Det är oförredigt. Det är det den nästa sugen har härifrån till en av löjarna Tinsrit som är vi gör. Man har bara hårdskott strävat över löjare så nu färre vi att höra gos och strävat över. Nej, tack. Jag hade vi färre att köpa såväg och en stor hånd till. Tjus väl. Jag hade lärt att säga att det var lotakar men det är gärs. Ja, jag var så ute med Tinsrit. Jag och Bodil, vi var så lagar samman. Vi tjej genton. Det var då sjukliga strånar. Nej, tvärt. Det var mega lätt att häva. Jag hade jag och Bodil vid konto att vara nog så lejser. Det var inte det. Så det måste gärna för här som lagar. Jag råkade med ankra och hinn lagar och nickar. Det var inte så här lagar. Mega djävande. Så säger jag, kvi för året Tinsrit. Jag var att Tinsrit för 14 år sedan. Och det var ösen i Oldenburg som det var i år. Men jag och Bodil vet att det var tos om att färra till Instrid. Kanske bruka sommarferierna som är ordentligt stort till läraren och sin förnuftiga. Och kanske djäva en syntur i avakon. Och tog faktiskt valde vi att färra. Som att djäva näka och ösen i lära. Och som Adeline har sagt så var till Instrid mega gott även vad färg var. Och ja, nu har jag sagt det, så det är inte det jag säger. Det som är helt var
mega gott. Jag minns inte att det var så gott. Jag var teenager. Så jag finns ordentligt på sjur. Låsanger var simpelthen så stärskor. Åren var simpelthen skå. Och det tog mega väl att det hette morgonmöte. Det hette väldigt ofta alltså jag hette en fyra färg det kom in och hette året. Och här var spel i mitten som allt var samband vid året som har sagt. Det var danser och drama och allt som är samband vid det som blev sagt. Ja. Så det fick in vid Bötlund Sandsson och det var simpelthen så rädd gott. Och det som jag huggsade att döjla vid tillkom till är Sindra vittnesborrar. Det var att jag och Bodil, vi var lojare. Och jag hade det var tre av dagen. Det var tätt om Jevåkon i det här dagliga brev. Och det här var även det verk som att alla storaner som vi tävar berättar fram till god, alla byrar som vi tävar berättar framma. Även det var ordentligt att bära allt att tunga som vi tävar framma, det som är storrum. Ta så är ju båda till för att åkara bölkor skulle ta, är ju båda skulle från Sundor, kvar som bölk. Alltså, jag skulle vara värande i typ bara som jag var och hon skulle få en annan bölk. Det där var en bölk som inte fungerade så väl. Och jag huxar på en av nej, kuj, åkon. Vi hade planlagt det där. Vi skulle ordentligt ha det stått lite. Vi hade det gott. Och bara huxar om liksom var ordentligt egoistisk. Jag huxar jag tog inte det här. Gud kanske bara be om någon annan och allt det där. Men båda till honom var mörder. Nej, vi må lusta. Det kan vara alltså, att god attlar det är och allt det där. Så han där kommer med över en synsvis. Åh, kuj. Men jag kan alla dagen var ävne att vi skulle bläka det som vi stora för, det som vi ströt vi och allt det där. Så jag också bara varska att jag blir nöjd till att simpelthen geva det till god och säga varska god. Vi sätter två in att land så får det höjska gänga. Vi får kunna göra akkurat det som du inte ska göra och du får göra till att gå. Så jag och båda lyckas som vi nåttu hendan dagen og røyndu að vera eksamen og hún og hún sem er bætsnum og allt det der. Kvöldi kom og við þetta ondkjórst. Og så mitt í hæla sig bótl, vi sko í sjúndra lúka vel. Ég er leik, ja! Så faktisk, ég lærdi nekka þann dagen, ég lærdi til að ég spær hugsa hún hvað ég vil, hvað múinn allan er. Men att geva det god till han ska nacka sig inte förut. Om det så blev att vi får sånt så är det också som är gott. Men här för så följde jag som okej, god, du lustar efter mig. Så nästa år så är vi ju bottla som man kan skriva för sig. Visst vi färda. Och jag vill verkligen falla ta en som kunde affära. Jag hade ju en båda en i mig som sida var simpelthen så stärsk och så gevande. Att jag hade bara synt och bara manster och i kälten nästa år. Så. Det här var verset som jag ätliga läsa. Det här känner dig nog öll. Och det är stor i omgång fyra. Nej, lät ju öll om det här som det inte kommer framför god i Akatlan och bön vi tack. Det var det. Tusen tack för er en sån lag. Yes, jag har bott någon i Sperberga, så är det sen vi. Att det har varit gott. Gott att ha i rösten att ta med fär. Man fär till Imuska, man är i Lundon. Man är bruk för det som tannar och grafär och kanske få en ekko affetling. Och vi tar oss som brukar få affetling, även så skämmer man ner. Men det är också bruk för dem som färar för att löja och vara där och hjälpa. Och det är ordentligt uppmuntrande att ha i det att god tala till en akralagande att ta och kan lära en akralagande att nytt ting ta oss ner. Att god alla tyna, jag kan allt löjva så vill god använda och lära någon ting. Och jag kan inte så vidare roi i dag till den. Så tack för att du har tagit den här vissvåren. Vi är kommit till den sista vissvåren och vi kostar i hästen för någon. Och det är en annan som också är en av löjaren. Och det är Rianne Fon, Jonas Champion. Och vad det har hållt. Jag var ursna där jag tror att in street tror nu tror Stellan Konko. Det var ordet uppe jande och gott. Och
men det är inte det jag ska om ikväll. Jag ska snacka om... Är vi klara så jag god? Är vi klara att jag inte kommer att jag stannar framför det? Lite som trånen nu säger att jag... Jag är bara just för det. Jag är klara att komma in. Är vi klara till det? Jag ska läsa vers här. Lucka Sajjan, 35-36. Två kvinnor skulle medla och så mycket. Annars ska vi ha tid som vi, och annars ska vi ha lätten efter. Två män skulle vara där marscherna, annars ska vi ha tid som vi, och annars ska vi ha lätten efter. Ja, det är öliga äggsligt, det är öliga radikalt och äggsligt. Så jag får spela något slags scenario för det här. Bara liksom, bara vara öppen för det här. Ja. Ja, då där. Så det visste jag kata det mest i början när jag när jag och när det var Lauren som man blåser som coach över på om till Angelo Bo om blåser. Och ta är game over. Och ta slut. Ta har vi ta är det som vi har just det. Ta är det liksom det som vi har just. Vi tar ju smart där. Så det viktigaste är så jag är vi klar att det tant tror inte kommer kött. Det är hot kött. Är vad det? Det är 100%. Det är 1000 tecken på det. Att ända till en NO. Till en NO. Att det är något som det här ämnet som att lärna dig med att undvära att snacka om. Så jag tar inte... Jag tar inte på mig och snacka om det. Det är skjuta. Ja, och Matteus 13, 14-14. Människasonen ska sända ut anklarsynar. De skulle sänka samman ur rujtjansare och allt som valde fall och det som gör det övrigt. Och tar skulle kasta dig i eldsånen. Det här ska vara grater och tannagrusl. Tar skulle hinna rättvås och skojna som solen ur ut i färgens. Tann i öre och hevor, han höjre. Och vi är i tjejbjörde. Uppattor i ut i himmelrugis lukt nåd som sett värre i tjeckvin. Saunar fiska och ötlens lövån. Tar hon som är full och drejade henne in. När drejade henne av land och sätter sig nyår. Och saunar henne gå upp i ölet och kasta borsen i vanliga. Så det ska gänga att ta tygen i att ända. Anklarna skulle färja ut och skilja henne under bort från en rättvis och kasta dig i eldsåden. Här ska vara grater och tannagrusl. Ja, jag gör det ägget lite. Men det är sannolikt att det bara sänder på uppen. Det är värre så. Det är trevligt som inte bör gå en avväxt. Det är värre att kasta ut. Kasta den i elden. Det är något som... Det är ägget lite. Det är inte så kämsat. Men... Ich bara ringt. Ja så man. Jag säger jag svimmar tror jag shit här att jag säger svimmar till sex. Se det här att Lojt till Harran men han är att finna. Kalli a han till stund han är när. Han är när nu. Vi kunde finna han nu. Hur ska du vet alltså vet att det är ju stottligt. Jo, det ska jag men jag vet att du är kristen och lever som är god, men det som händer är inte stortligt. Om det här är några vin, några vimmen, föräldrar, familjer, röjande för allt i världen jag får det vid. Jag bränner så mycket för att få folk frälst och komma till tryggt. Jag har själv varit ute och jag skulle inte gärna inte vara här nu. Men där var vi något som vi Guds hjälp och Guds nöje att det är sant i en dag. Och det kan jag vittna för att Gud är till och att det är som jag säger och allt som jag säger nu kommer att hända. Det är sant i Bibeln och det är sannolikt. Jag tror att jag önskar att lätten efter och önskar att stanna. Ja, jag önskar att komma hem och önskar att lätten efter. Vi är inte sant som är lätten efter. Vi är bara inte kör vi han. Jag vill säga bara det här. Nog för det här. Det var tack för frälsarna och är tacksamma för det kvanta. Det var inte utan han utan henne så här vi snackar lov ett lön. Det så är. Amen. Oj, det är dramaspelare. Han har gått redan. Tusen tack för det att du dolt det som du finns i hjärsta. Och jag syns att du spelade drama för Jakob.
vi har kanske en nutcha rising star här innanför att det är men nej det är inte som Jan säger det är inte till Kim sagt det är inte att täcka för lacht det är allvarligt löv här det är väldigt att vi kunde komma in här och ha det gott samman och leva och här var stortliga löter och så hör man liksom tunga löter men det viktigaste är det som Jan tar sig om nu att vi är klar till Jesus kommer att och att vi får så när vi och hon som överhöver tillber och det hjälper uppmuntrar dig till att agera, be för dig kära vinnon, be för dig kära föräldrar och syskon, alla de som du känner, som du vet, och jag ständigt ganska syskon väl till. Så tack för det, handan bådskap. Och jag får be att låsangen kom upp nu, jag hade vi för att täcka en sang, en låsang, här till senast. Och om det är någon grann här som varit, är det inte klar, är det inte klar, eller jag känner inte god, så är så välkommen att få förbund och kanske bara komma och sätta dig här och ankrarna som ja, ett av främst oss rättjer så kan du få förbund samtal och vi kan be samman visst det är att du kanske känner dig attrus ner som redan och dalt i ett löjt i ankrarna som hinner jag dalt i här kvällt så vill jag vid morgonen gärna stanna samman vid dig och be samman så jag hade jag för att tacka dig till ödlom fyra att det har vittna till vi stått lite hårst bär kan titta finns ju bors i år och det här att det är nu spänt till affärer och nästa år och allt det är försälja. Så tusen tack för det. Jag har alltid varit färre gång. Och så färre vi det att tacka en sang här till senast. Ja, vi färre sin jag, what a beautiful name.